Känns dock lite tråkigt att starta vloggen nu, men livet går ju upp och ner. Jag vet inte, jag hade så mycket energi förra veckan. Ja, till och från då, och i helgen. Och idag har jag bara varit så himla seg. Men det är i alla fall full rulle den här veckan. Jag kör lite kvällsjobb nu. Och sen imorgon blir det lite inköp. Skulle jag göra något mer imorgon? Kommer inte ihåg. På onsdag ska jag till läkaren. Och på torsdag ska jag förhoppningsvis träffa Tove, om hon orkar. Och vi ska på inköp. Och på fredag ska vi åka till Stockholm. Så ska vi vara i Stockholm hela helgen. Så det är liksom, det är full rulle den här veckan. Och förhoppningsvis kommer jag kunna berätta någonting roligt som händer inom mitt företag den här veckan. Jag kan väl berätta det nu, men jag håller lite på den karamellen. Som sagt, jag har noll energi. Idag ska jag lägga mig tidigt, tänkte jag. Men alltså, min säng var så obekväm i natt. Jag fattar inte, hur kan en säng vara jätteskön ibland, och ibland är den så obekväm. Är det de kommer? Grannarna. Nej, jag tycker det är så skumt. Nej, nu ska jag fortsätta jobba lite. Jag ska fixa klart lite snack. Pyssel. Och lite ringar ska jag göra, tänkte jag. Det var så länge sedan. God morgon på er. Jag är på väg på lite skattjakt idag. Ska också posta lite paket. Ja, men lite sånt där. Så ni får hänga med. Jag ska försöka filma så mycket som möjligt. Men jag blir alltså stressad när jag går på loppis. För jag vill alltid vara där liksom. När de öppnar. Och så blir jag så stressad. Det är så mycket folk. Men jag ska försöka, för jag ska göra lite content också, tänkte jag. Lite annat content, inte bara till YouTube utan till typ Instagram och TikTok kanske. Så ser det ut. Jag måste åka och tanka nu. Bensinen är liksom på 20 kronor igen. Den var nyss på 18 kronor. Vad är det som sker? Sådär, då är jag hemma igen. Och alltså, vi har så jäkla kallt inne nu. Så jag var tvungen att köpa en termometer som vi kan ha där uppe. Vi har en här nere. Så vi har 18 grader inne och 5. Så är det. Nej, 5. Det är 2 grader ute. Det var typ snö och is igår och nu allting. Alltså gud vad jag pratar om vädret. Alltså jag och Hampus skämtade om det igår. För typ det sista jag gjorde när jag kollade på mobilen. Just jag ska bara kolla vad det blir för väder. Just jag ska bara kolla vad strömmen kostar. Alltså har man blivit kärring? Men jag vill i alla fall ha en på övervåningen. Bara för att jag ska se exakt hur kallt det är.
Men igår eldade vi typ ingenting. Så idag rassar jag på ordentligt. Så kan det vara. Ska börja plocka upp mina loppisgrejer, tänkte jag. Sen ikväll så ska jag och en tjej som heter Malin, hon heter Plantornas på Instagram. Vi har börjat köra live en gång i veckan på tisdagar. Så det blir våran tredje live. Och det är skitkul. Har vi lite olika ämnen och sådär. Och hon älskar odla, precis som jag. Så sitter vi och snackar ungefär en timme och så får man ställa lite frågor och sådär. Och vi är ju liksom absolut inga experter så. Men vi lär oss av varandra, vi lär oss av datorn skriver och så vidare. Så då ska vi snacka om dahlior. Och det är så kul för det var en som skrev till mig på Instagram och skrev att vi borde ju starta en podd. Så vem vet, kanske blir en podd av det. Jag har haft lite så här funderingar innan om jag ska starta en podd. Typ bara så här, läsa upp spökhistorier. Och jag har också tänkt att jag skulle ha det som ett litet format här på YouTube. Men samtidigt så vill jag inte blanda upp för mycket. Liksom, jag har ju vloggarna och... Men jag vet inte. Jag tycker det är spännande med spökhistorier. Ah, jag vet inte. Nu tänker jag högt. Alla mina tusen idéer igen. Nu är ni. Nu ska tampan hålla koll här. Ska vi se. Nej, drunk. Vad fan kallar du mig? Fullt på bilden. Nu ska vi gå och hämta lite gurk. Ja. Här är det svin. Ser du där? Ja. Där har jag halkat. Ja, jag trodde det var tomten. Nej. Vi ska se om det finns möss. Eller om vi har tagit någon maus. Finns det någon maus? Mausen! We're so international. Is there any mouse here? Sen hämta lite salt. Nej, jag filmar inte det här. Is it a mouse? Ta ut den då. Eller ska vi ta först? Jag vill inte se. Vänta. Ska du gå ut eller? Lille mausen. Nu ska vi in här. Kolla. Nu ska vi se. Fan vad de har varit på. Nej. Kolla vad mycket de har varit på. Och här med. Fan. Ja. Måste vi ta en liten rensning. Hej, då ska vi se. Vi ska hämta lite saltgurk. Ganska stor burk, tror jag. Vi tar en sån. Och så tar vi en. Nu ska vi se. Vi har inte så mycket smörk och skurka. Vi kan ta en liten örtenskylt. Men du, kolla. Kolla vad de har varit på. Ja, det är jättebra. Vi måste nog sortera om. Ja. Och rensa bort. Det får vi göra i helgen. Nej, inte i helgen. Någon gång. Alltså, kolla här. De här kronärtskocken måste planteras om nu. Thank you.
kommer springa. Vill du ha den här? Vill du ha den? Åh, ta den! Oj, vad långt jag kastade. Får jag den där? Eller hon kommer inte ge tillbaka. Får jag pinnen? Inga, får jag pinnen? Får jag pinnen? Ska jag kasta den igen? Inköpsrunda med Tove. Alltså det där var så sjukt. För jag och Tove gick och pratade, så sa jag så här: alltså jag vill verkligen ha en så här köksmaskin, alltså bakmaskin. Och så visade jag henne en. Alltså den kostar typ så 6000. Och jag vill ha en så här knallgul. Och alltså, så springer jag in i den där liksom. Det var liksom meant to be. Så jag hoppas att den funkar bra. Men den var helt... Den verkar stabil och bra. Jag får rengöra den och sen testa. Åh gud. Men det var så kul att träffa Tove igen. Alltså, vi hade så mycket att snacka om. Och jag tänker, jag kan ju visa er lite som vi eller som vi hittade idag. Jag tänker jag gör det imorgon. För att nu är det så mörkt. Köpte även lite fröer.
Och... köpte jag något mer? Nej. Men jag tänker att det kan vi ta imorgon. För nu känner jag mig lite trött. Så jag ska... vända. Hänga tvätt. Hej på er. Oj, jag måste visa er en så äcklig sak. Jag höll på att lägga in ved. Och så bara, ah, här var det något. Något lite ludet. Tänkte, ah, vad kan det vara? Kan det vara bara så här lite ludd eller? La in det. I elden. Eller i elden, i kaminen. För att jag tänkte elda. Och ni ska få se. Den döde mus. Vad ska jag göra? Ska jag elda upp den? Nu är jag bara glad att jag inte tog i den. Livet på landet, hörni. Det är så det är. Det är så det är bara. Här är lite av det jag hittade igår i alla fall. Reklam på mitt egna företag. Lite olika grejer. Mm. Den här bloggen här. Tusen tack för att ni har tittat. Och som vanligt, lämna jättegärna en kommentar. Och gilla videon och prenumerera. Så ses vi nästa vecka. Ha det så bra. Hej!